ett försök då. Ja, om vi skulle ta något gammalt tentatal som har med sig hypotestest att göra, så var det här, jag tror det var oktober förra året då. Som vi tittar och läser lite här då, så det är ju typiskt sett så del av kursen blir också att kunna ta text till matematik. Så ofta så brukar det vara liksom en beskrivning här som är ganska lång, och var inte rädd för det då. Utan det gäller liksom att ur den här texten extrahera den informationen ni behöver. Liksom skriva ner saker och ting, rita en figur och allting sånt. Ni vet ju hur man brukar göra då. Så att här så har vi tal. Det handlar om att vi jobbar då på ett företag som gör LED-lampor. Och sen så har de en LED-lampa som har en viss brinntid då, typiskt sett. Så en normal LED-lampa brinner i medeltal 1000 timmar. Och så modellerar vi den här brinntiden som en exponentialfördelad stokastisk variabel med medelvärde 1000 timmar. Och sen så kan det finnas då liksom sådana som är trasiga, och då vill man liksom kunna detektera när saker och ting är trasiga, eller liksom bestämma att en produkt var trasig. Och då den som har köpt produkten ska kunna få pengar igen då, liksom få köpa en ny då. Så att vi har två hypoteser här. Alltså H0 brukar ju vara den liksom normala hypotesen, ingenting speciellt har hänt. Och då säger vi då att x, brinntiden, är exponentialfördelad. Okej, okay. Och så brukar det vara en parameter här, och den parametern är intensiteten som är 1 över väntevärdet. Så den har ju då parameter 1 över my, där my är väntevärdet hos x som vi fick här nu, som var 1000 timmar. Så. Den andra hypotesen vi har är att lampan är trasig eller ja, dålig då. Och då är det att x är exponential fördelad med ett väntevärde som är fyra genom, alltså my genom 4, det vill säga my 1 är my 0 genom 4 250 timmar. Och det här är också väntevärdet av x under hypotes H1. Så här ska det väl stå väntevärdet under hypotes H0. Så, okej. Okay. Så det är det vi vet. Och nu så är det så att vi observerar värdet på x, och så vill vi bestämma oss för var lampan okej eller var lampan trasig. Så givet att x är lika med lilla x, bestäm eller acceptera dem H0 eller H1. Okay. Och så bestämmer vi då att vi kommer att göra ett test som ser ut på följande sätt. Att om x, och då kan vi skriva så här. Den regel som vi använder är acceptera H0 om x är större än gamma. Och det är samma sak som att acceptera H1 om x är mindre än gamma. Okej, nu stod det sådär, men det spelar inte så stor roll. Okej, så det är själva testet. Vi vet vad testet ska göra. Den tittar på våra data. Och så använder den här specifika regeln då. Acceptera H0 om x är större än gamma.
Vilket är samma sak som att vi accepterar H1 om X är mindre eller lika med gamma. Det är ju lite redundant. Vi behöver bara bestämma det ena eller det andra då. Och då är det frågan så här. Det första är liksom, vad är falsklarmssannolikheten här? Okej. Och det är sannolikheten för att vi accepterar H1 givet att H0 är sant. Okej. Och så ska vi bestämma den här felsannolikheten och den kommer bero på tröskeln, den tröskeln som vi använder i den här regeln då. Okej. Så. Den var det. Okej. Så falsklarmssannolikheten generellt sett beror på PDF:en för data under H0. Okej. För att det är ju sannolikheten att vi gör fel om H0 är sant. Falsklarmssannolikheten som kommer att bero på den här PDF:en. Och så ska vi integrera den PDF:en för de x som ligger i acceptansregionen för H1, det vill säga för de x som gör att vi väljer H1. Så vi ska integrera här för de x:en så att x ligger i A1. Okej. Det här gäller generellt alltid då. Sannolikheten för att vi väljer A, H1 när data egentligen kommer från H0. Och i det här fallet så var det ganska enkelt för att de här x:en som gör att vi väljer H1, det är alla x som är mindre än gamma. Eller hur? Så det här blir integralen från minus oändligheten fram till gamma utav f x H0. X dx. Är ni med so far? Okej. Okay. Och det här, känner ni igen den här, ett sånt här uttryck? Det är ju då sannolikheten, om jag skriver det här, det är ju egentligen sannolikheten för att stora x är mindre än gamma under hypotes H0. Så det här är ju ingenting annat än CDF:en för den stokastiska variabeln x under H0. Och vi vet att under H0 så är x exponentialfördelad med medelvärde my. Så det här är ingenting annat än CDF:en för x under H0 då vi stoppar in gamma här. Och CDF:en för en exponentialfördelad stokastisk variabel är 1 minus exp och sen så stoppar vi in det ska stå här my där så. Och så ska vi stoppa in vad vi har här, det vill säga det blir så här då. 1 minus e upp till gamma delat på my. Så. Och my i det här fallet var 1000. Så här kommer då hur falsklarmssannolikheten beror på gamma. Kommer se ut på det sättet. Frågor? Nej. Så det här gäller alltid. Att är vi ute efter falsklarmssannolikheten så ska vi integrera PDF:en för data under H0 för de x som gör att vi bestämmer oss för H1. Okay. Så då oftast är trixet bara att lista ut vad är det här för region då, A1, och sen så integrera. I det här fallet var det väldigt enkelt, det blev bara CDF:en då. Det behöver inte vara, det kan ju bli något annat, men just i det här fallet så blir det CDF:en.
Okej. Sen så ska vi då... Varför har du slocknat här för? Okej. Får säga till när slocknat ska jag gå och tända då. Nästa är ju liksom att räkna ut sannolikheten för missad detektion. Och den följer egentligen samma mönster. Så sannolikheten för missad detektion, det är sannolikheten för att vi bestämmer oss för H0 när H1 är sant. Ja. Ska vi skriva ut några? Så acceptera H0 när H1 är sant. Så den kommer ju bero på PDF:en för data nu under H1. Okay. Och så ska det här integreras. Och det ska integreras över alla x. Så att x ligger i vad då? Vilken region ska x ligga i nu? A0, precis. I A0. Och varför då? Jo, för att vi accepterar A0. Så sannolikheten för att vi accepterar A0, givet att H1 är sant. Då integrerar vi PDF:en för data under H1 för alla x som ligger i A0. Okej. Okay. Och det här var ju då... A0 är ju då... när accepterar vi H1? Jo, vi accepterar det då, och då x är mindre än gamma. Så då ska vi integrera PDF:en för alla x som är mindre än gamma. Så vi ska integrera från minus oändligheten vi ska ju acceptera H0 när H1 är sant. Så vi ska integrera över alla x som är större än gamma. Så från gamma till oändligheten. Sådär. Och då kan man göra två sätt i det här fallet. Då. Antingen så sätter man in PDF:en för en exponentialfördelad stokastisk variabel och så integrerar man ut det här. Det är inte så svårt. Eller också så skriver man det här som 1 minus integralen från minus oändligheten till gamma utav fx h1 x dx. För att här har vi då återigen CDF:en för x under h1. Så det är 1 minus sannolikheten att x mindre lika med gamma under h1. Och under H1 så var den exponentialfördelad med parameter 4 över my. Och då kan man skriva det här som 1 minus exponential. Sådär. Och så ska vi då sätta in rätt saker här. Då. Och här hade vi då medelvärdet för x under H1. Och det var det som vi kallade för my1 här. Och så ska vi stoppa in den här saken här, gamma här. Så. Och då blir det här då. Ja, 1 minus 1 är väl 0. Och så blir det minus minus, det blir plus. Så det här blir exponentialen av gamma genom 250. Så tycker jag nog det ska vara ett minustecken här någonstans också. Där ska det vara ett, ja. Så. Så var det klart. Men återigen, det viktiga här är ju att man... Vad ska jag göra här? Jo, jag ska räkna ut den här saken. Jag vet vad det här är definitionen. Och så är det den här integralen jag är ute efter. Och för att hitta den integralen så behöver jag bestämma acceptregionen för A0. Och så beroende på vilket problem det är så räknar man på. Frågor på det? Okej. Så det var A och B-delen där då. Och C-delen här. Då får vi reda på lite mer information. Nämligen att sannolikheten för att hypotes 0 är sann är 0,7. Det vill säga 70% av lamporna är felfria.
Och sen så vill man hitta då en tröskel så att felsannolikheten är minimerad. Okej. Och då det som är nyckeln här och det här precis att det står så här liksom, hitta gamma så att felsannolikheten är minimerad. Och när det gäller man ska hitta ett test som minimerar felsannolikheten, vilket test, hypotestest ska man välja då? MMSE? Nej. Vi har att välja på ML, MAP, Neyman Pearson, Minimum Cost. En av de fyra är det. MAP, precis. Så vi ska använda oss av MAP-regeln. Okay. Och alla de här testen som jag pratade om är likelihood-kvot-tester. Så att de har bara olika trösklar. Så att C-delen här så vet vi då att sannolikheten för H0 är 0,7. Okay. Och MAP-regeln säger acceptera H0 om data-pdfen under H0 delat med data-pdfen under H1. Då vi stoppar in våran observation, x, om det här är större än en tröskel. Och den tröskeln vi ska ha här är sannolikheten för H1 genom sannolikheten för H0. Okay. Och det här är ju då lika med 0,7 genom 0,3. Så tröskeln är ju bestämd här. Okej. Ja, precis. Tack. Sådär. Ja. Men om vi då tittar på den här saken här så vet vi då PDF. Då behöver vi veta att ta data-PDF-erna här då. Okej. Så att fxh0 delat på fxh1. Det är ju då en exponential. Ska vi skriva ut allting här. 1 genom my0 gånger exponential minus x genom my0. Okay. Där my0 det är ju då sannolikheten för att vi med väntvärde för x under h0 och det är 1000 timmar. Okej, okay, så det är känt. Och så ska vi dela det här med 1 genom my1 exponential minus x genom my1. Så. Och det här blir ju då my1 genom my0 gånger exponential. Okej. Okay. Och så har vi det där minus det där. Så det blir ju då minus x, 1 genom my 0, minus 1 genom my 1. Sådär. Okej. Okay. Och det här ska ju vara lika med den här tröskeln. Då x är
Om vi sätter likhet här, alltså att för olika x här så kommer det alltid vara större eller mindre än tröskeln, och då ska vi bestämma oss för H0 eller H1 här. Men när x är så att vi är precis på tröskeln, så är det brytgränsen mellan de här regionerna, mellan A0 där vi accepterar A0 och A1 när vi accepterar A1 då. Så att om vi har den här, så löser vi för x, då vet vi var beslutsgränsen är någonstans. Så att vi fortsätter här och gör här extremt dålig tavelteknik då, men jag säger att vi fortsätter här, och så löser vi den här då för x. Eller vänta, vi fortsätter här. Okej, okay, så att om vi sätter in x är precis på beslutsgränsen mellan A1 och A0, och det är ju då x, det vill säga då x är lika med den här tröskeln. För vi väljer ju då x är mindre än gamma, så skulle vi välja H1. Om x är större än gamma, så skulle vi välja det. Okej, så vi sätter in x lika med gamma här, så löser vi för gamma. Vad ska vi göra då? Om vi multiplicerar med my 0 över my 1 i vänster och höger led, så tar vi logaritmen och så, ja, delar vi med det här, och så byter vi lite tecken. Så att till slut så får vi här då att ja, kanske jag skriver upp vad resultatet blir här. Någonting sånt, tror jag. Ja. Okej. Så att det är den här saken, jag sätter in x lika med gamma, och så löser jag det bara. Så blir det här. Okej. Så nu vet jag var beslutsgränsen är någonstans då. Så att om x är mindre än gamma, om x är mindre än gamma, så ska jag välja H1. Så att om x är större eller lika med gamma, så det är det som är beslutsgränsen. Okej. Sen D-delen här var ju då att vad vi har räknat ut är, vi har räknat ut ett gamma här då, alltså beslutströskeln, så att felsannolikheten minimeras. Och så i B är jag räknat ut PFA, och ja, här ska det bestå PM då. Så när man kommer till tentan och det står så här, vad är PFA och PFA här? Då kan man antingen då anta att jag menade PM, eller också så ställer man en fråga, så kommer jag att berätta att det är rätt. Det här måste jag ju fixa också nu. Men i alla fall, vi har redan räknat ut vad det är för gamma, så vi bara stoppar in de värdena här. Så här, det talet var väldigt enkelt om man hade räknat ut det. Okej. Okay. Och sista här då, det är att vi ska välja ett annat test här då. Så att om det då finns en kostnad för falsklarmet, 10 euro, och kostnaden för missad detektion är 100 euro, och kostnaden för att acceptera rätt hypotes är 0, och då ska vi hitta gamma så att det minsta minsta kostnaden, alltså väntvärdet av kostnaden, är minimerat. Vilket hypotestest ska vi välja när vi ska minimera kostnaden? Kost. Ja, perfekt. Dagens enklaste fråga, tror jag. Sådär. Och den ser ut på samma sätt som här då. Det är bara att istället så, jag löser inte det. Men man sätter in ett C här och ett C här. Och det gäller bara att komma ihåg vilket C man ska sätta in.
Och då använder vi oss av CAT-regeln, så CAT. Så är det den här som man accepterar. Och T är det som man är sanna då. Så, ja, alltså, det här är en typisk sätt som man kanske skriver ner på sitt lilla papper då. För jag lyckas aldrig komma ihåg det här själv då. Så att jag tittar här då i facit och får det till att här ska det vara 0,1 och här 1,0 så. Ja, det är rimligt också. Så här är kostnaden för att vi accepterar H0 när H1 är sant. Och här är kostnaden för att vi accepterar 1 när 0 är sant. Och så får man då utifrån det här lista ut vad som är vad. Vad är C01 i det här fallet? Alltså kostnaden då vi accepterar H0 när H1 är sant. Är det kostnaden för vilket typ av fel är det? Är det kostnaden för ett falskt larm eller missad detektion? Ett är sant, vi accepterar 0. Så då har vi gjort missad detektion, precis. Det här är sannolikheten för missad detektion. Och då kostnaden för missad detektion är då 100. Så då vet vi att det är där 100 som vi ska sätta in. Och då kan man sluta se till att den andra är 10 då. Så C10 är lika med 10. Så. Och så löser man det här samma sak och då kommer det dyka upp några C:n i den här ekvationen. Och så får man en tröskel då. Så det var inte svårare än så. Och när man väl har fått tröskeln så kan man bara stoppa in det i AB-delen här så får vi sannolikheterna som är. Vad är det man ska ta med sig av det här talet? För exakt det här talet kommer ju aldrig dyka upp på en tenta igen då. Faktiskt. Jag tror jag ska berätta en liten story. En gång i tiden så var jag slö när jag gjorde en omtenta och tog ett gammalt tal. Det här är en annan kurs för övrigt. Liksom långt tillbaka i tiden så tog jag det talet så satte jag in det. Jag orkade inte designa ett nytt tal. Och sen så var det tentagranskning och så sa en student så här liksom, men här har jag har inte fått det rätt här. Jag har ju svarat rätt här. Så tittar på lösningen och sa så här. Nej, men du har ju svarat fel här så här. Nej, men jag har ju svarat den här är ju ett gammalt tentatal. Jag svarade exakt som det var i facit på det tentan. Och då sa jag så här till honom. Ja, jag är ledsen, men jag frågade efter rätt svar, inte vad som var i facit. Det var väldigt taskigt. Jag kände mig taskig då. Men så, man kan inte lita på gamla tentasvar och så. Och sen dess har jag aldrig tagit ett gammalt tal där, ny tenta. Sådär. Så att man kan inte liksom... Gamla tentatal kommer inte dyka upp på nya tentor. Liknande men inte, absolut inte samma tal då. Så det viktiga här egentligen är att komma ihåg lite basdefinitionen så här. Vad är då falsklarmsannolikheten? Och vad är då, nu har jag suddat ut den, motsvarande då för missad detektion. Vad menas med en beslutsregion? Och vad är de här standardtesten? Minsta kostnad som är likelihood-kvot som ser ut på det här sättet. Maximum a posteriori så är en annan faktor här. Maximum likelihood så är det en tröskel som är lika med 1. Alltså bara komma ihåg de sakerna. Och sen så inte vara rädd för att räkna på liksom. Okej. Någon annan fråga? Här på detta. Det var någon som ville att jag skulle göra ett konfidensintervall här också. Vi får se om vi har något kul konfidensintervall. De brukar vara rätt tråkiga faktiskt. Men, hade vi nej, där.
Kan jag göra det här utan att göra massa grejer innan? Ja, men jag kanske kan göra det. Alltså konfidensintervall använder man ofta för att uppskatta liksom kvaliteten i en punktskattning, alltså en skattning utav en parameter för en fördelning. Nu ska vi se, det här var från tentan 29 maj. Och tal nummer 2. Ja, här så dyker det upp ett konfidensintervall, men om vi tittar på vad det här handlar om så är det att vi har följande data. Ja, okej. Okay. Så vad vi har här är att vi har ett antal stokastiska variabler, x här. Och de har alla samma fördelning och de är oberoende. Okay. Och sen så har vi, bildar vi nya stokastiska variabler från x, de här yina, som är antingen 1 eller 0. Och de är 1 om x är större än 0,1 och 0 om x är större än 0,1 och 1 om x är mindre än 0,1. Och sen så tar vi och hittar en w här som är summan av de här y:na delat på n här. Okej. Okay. Så det första vi ser här då, det är att de här vi har att y här är en stokastisk variabel. Y, den har antingen så är den 0 eller 1. Okej. Okay. Y:na här är antingen 0 eller 1. Okay. Så det här y är då en Bernoulli-variabel med en viss sannolikhet p att den är 1. Då. P är sannolikheten att y är lika med 1. Så. Okej. Okay. Och sen så har vi då w här. En summa utav de här y:na och så delat med n här. Och så ser ju frågan så här, vad är PMF för W? Om jag ställer så här, om de här är Bernoulli-variabler och vi tar en summa utav dem, vad har den för fördelning? Binomial, precis. Så det här är en binomial stokastisk variabel. Så vi vet vad PMF är för den. Och sen att vi delar med n, det är att vi bara döper om utfallen av de här Bernoulli-variablerna från att vara från det minsta det här kan vara en 0, det största det kan vara n då. Men då blir det minsta det här kan vara fortfarande 0, alltså när vi delar med n. Och det högsta det kan bli det att vi delar med n så det blir 1 då. Så vi har bara liksom andra utfall av den här variabeln, men annars så har den samma PMF som en binomial variabel. Då. Okay. Och sen så tänker vi då att W här är uppskattning utav, en skattare av P, och sen så ska man räkna ut minst squared error och så kan man roa sig med det. Men så kommer vi här då till konfidensintervallet här då. Och då vill vi då hitta ett konfidensintervall. Då står det här då approximativt konfidensintervall. Och det är ett nyckelord här då. Konfidensintervall med en konfidensgrad på 95%. För vad då? Jo, för P baserat på de här y:na som är vad heter det, noggrant för stora n här då. Okej. Okay. Yes. Kommer du göra D-uppgiften eller kommer du göra hela uppgiften? Nej, jag gör bara D-uppgiften.
Ja, annars så hinner vi inte här då. Ja. Okej. Okay. Så här, så för det första är det approximativt och att den ska vara bra när n är lika med stort. Det och vad låter det här som att vi ska använda oss av? När W är en summa utav stokastiska variabler. Centrala gränsen. Precis, precis. Så vad vi vill göra då, det är att vi vet att det här är i princip en binomial stokastisk variabel. Men vi approximerar allting här med en Gauss-variabel. Och då behöver vi bara räkna ut väntevärde och varians för den här. Så vet vi hur W är fördelat. Okay. Så det gör vi. Då om vi tar väntevärdet på den här summan så är det väntevärdet utav y1 plus till yn delat på n här. Vad är det här lika med? Ja, alltså väntevärdesoperatorn är ju då linjär, så det är ju väntevärdet utav y1 plus alla andra väntevärden här. Och så delar vi med n. Vad är väntevärdet för y1 här? Om y är Bernoulli fördelad med parameter p. P, precis. För den är 0 gånger 1 minus p och 1 gånger p. Så det här blir p. Så här får vi då 1 gånger p delat på p. Förlåt, n. Och det blir p helt enkelt. Okay. Och p har vi redan räknat ut någonstans här då, längs vägen. Okay. Och sen så variansen då. Är variansen för 1 genom n och så hade vi y1 plus y2 vad blir det? Y är oberoende lika fördelade låt oss göra det steg då. Vi bryter ut den här faktorn framför variansen. Vad blir det då? 1 genom n-kvadrat. Bra. 1 genom n-kvadrat. Det är ju rookie mistake att man tror att det är 1 över n. Det gäller inte när det är variansen då. Och så har vi variansen utav ett antal oberoende stokastiska variabler. Och vad är variansen av en summa utav oberoende stokastiska variabler? Jo, det är summan utav varianserna. Så om det är oberoende så blir det här då en gånger variansen för y då. Så det här blir bara variansen för y genom n. Och variansen för y om den är p1 minus p, det kan man slå upp då. Och så dela på n. Okej. Okay. Så nu vet vi då vad W har för approximativ fördelning. Det är nämligen Gauss-fördelat med väntevärde P och varians P gånger 1 minus P delat på N här. Okej. Okay. Och så vill vi då ha ett konfidensintervall som har den här konfidensgraden då. Och när man har en Gauss om vi har en standard Gauss som har en PDF som sitter ut här. Och så vill vi hitta ett symmetriskt intervall så att arean innanför här
är alfa. Då ska arean utanför här, den, i den svansen, vara 1 minus alfa genom 2. Och då finns det en variabel här som vi kallar för z 1 minus alfa genom 2. Och den är sådan att tar vi då fi utav z 1 minus alfa genom 2, så får vi värdet 1 minus alfa genom 2. Okay. Nu visste vi vad alfa var. Det var 95%. Så här får vi 1 minus 0, eller var det 90%? 95 genom 2. Så. Och det blir någonting. Och så går man in i sin fi-tabell och så hittar man den här, det här värdet då. Okay. Och det kommer att vara typ 2, tror jag, eller någonting sånt. Nu börjar mitt nästa möte. Okej. Och varför vill vi göra detta nu då? Jo, för att vi vill... Vi vill att 1 minus alfa ska vara sannolikheten för att den här standardgaussen ligger mellan den här punkten z 1 minus alfa över 2 och z 1 minus alfa över 2. Så. Och det här kan vi då räkna ut som jag berättade tidigare här då. Och det här blir det här kommer ge att det här blir 1,96. Okej. Okej. Bra. Vad vi gör nu är att vi vill ha ett konfidensintervall där vi har W här. Det här blir lite snurrigt nu då för att jag inte övat på detta, så jag ber om ursäkt för detta då. Men vi vet att det här gäller, och vad vet vi om W? Jo, vi vet att det är gaussiskt med medelvärde p och standardavvikelse p 1 minus p genom roten ur n. Så, okay. Så att vi kan forma z, en standardgauss från w, genom att dra bort dess väntevärde och sen så dela med dess standardavvikelse. Så. Det kan vi alltid göra. Så om vi hade här då nu skriver jag istället för 1 minus alfa över 2, så skriver jag bara minus z och z här. Så kan vi skriva det här som sannolikheten, där vi tar z och så drar vi från väntevärdet och så delar vi med standardavvikelsen här. Och så får vi högerledet z minus väntevärdet delat med standardavvikelsen. Så. Och så får vi motsvarande z plus... Nej, vi får det här, vad vi har här är en standard gap. Okej. Okay. W minus väntevärdet delar standardavvikelsen, en standard gauss. Så det här gäller fortfarande. Nu är vi nästan framme då. Okej, okay. Så vad vi vill göra här då, det är ju då isolera W eller P här. Så det här är då Z minus Z
vad ska vi göra här nu först och främst? Jo, vi skriver om det här som P Z minus W minus P genom roten ur 1 minus P gånger P genom N, så. Det är jättejobbigt ju. Och jag har verkligen ingen tid kvar här. Men vet ni vad? Björn räknar ett konfidensintervallstal för er. Jag hinner inte riktigt nu. Men alltså själva grejen med konfidensintervall, det är att man ska försöka ta den variabeln som man har, som man har approximerat som en gaussisk, och isolera den parametern man har, man är ute efter, så i det här fallet p, så vi får det mindre eller lika med någonting så där. Och det som står här är gränserna för konfidensintervallet då. Så att här så blir det w minus p och delat med någonting sånt där, så att ja. Det här var ju verkligen kravallartat, jättedåligt löst det här talet då. Så jag ber om ursäkt för det. Men be gärna Björn räkna ett sånt här tal om ni tycker att det är svårt. Så kommer han att visa hur man gör. Och så får ni plugga duktigt och lycka till på tentan. Så kommer det gå bra.